2020 års Nobelpris i fysiologi eller medicin går till upptäckten av hepatit C-virus. Och det är tre stycken forskare som får priset. Det är Harvey Alter, Michael Horton och Charles Rice. Den här upptäckten är viktig därför att det har gjort det möjligt att eliminera risken för att bli sjuk när man får blod på sjukhus. Är man allvarligt sjuk och man ska opereras eller av andra skäl så får man blod, och det var tidigare väldigt riskabelt. Med den här upptäckten så är det inte längre så. Det har varit känt sedan tidigare att andra virus kan orsaka likartad sjukdom, men hepatit C undgick upptäckt under lång tid. Och det dröjde länge fram till dess att Harvey Alter gjorde sina banbrytande försök innan man förstod att det är ett alldeles eget virus. Han var verksam på 70-talet och han förstod att det finns ett tredje virus som kan orsaka inflammation i levern och som har just med blodgivning att göra. Den andra forskaren, Michael Horton, han lyckades isolera viruset i konstlad form i ett provrör, vilket på den tiden och fortfarande är en mycket svår sak. Den tredje forskaren, Charles Rice, han förstod att koppla, exakt bevisa att det här viruset är det som orsakar sjukdom. Före hans försök var det fortfarande en öppen fråga.